skit i att filma nu. Det är sånt. Och sen är det bara att dra, eller? Det är bara att dra för kung och fosterland. Ja. Prova igen. Okej. Tagning 2. Och nu är vi inne på, eller vi står utanför en mack rättare sagt. För att nu ska vi göra rätt för oss och skaffa en Dalsgo-box. Man ska alltså ha en box om man är över 3,5 ton. Annars är det en vignett, vilket är lite enklare. Det är ju alltid så, om man är lite tyngre så är det lite mer att mursla med. Ja. Och tydligen kan man beställa en box hemifrån. Men som sagt, vi har ju inte bestämt någonting. Vi bestämde ju igår att vi skulle till Slovenien överhuvudtaget. Jajamän. Det här kan bli stökigt. Nu var vi inne på macken och de hänvisar oss till på andra sidan motorvägen. Men att det var ett krav på fysiska dokument och det är ju ingenting vi har. Vår dotter hon skickar idag att de har kommit på posten. Tagit foto på dem så vi får se hur det här kommer att gå. Vi kanske behöver vända, det hade ju varit skit. Det här har varit jättetråkigt nu när vi har en sån fin rutt som vi har tänkt att ta. Men annars får vi åka tillbaka till Italien. Finns ju värre saker. Ja. Ja, här kan ni även se priserna för bilar under 3,5 ton. Ja, Bojan han är en lifesaver. Vi kunde skicka dokumenten till honom på e-post. Han skriver ut dem för de var tvungna att vara i fysisk form. Mm. Thank you. Ja, vilken stjärna. Det löste sig. Man ska ha sina dokument med sig i original format. Eller originaldokumenten. Smartast är väl egentligen att bestämma sig i förväg. Kunde inte vi göra, vi hade inte bilen. Och beställa det här hem. Ja. Då ska vi se, då ska den monteras rätt så centrerat. På en sjukt obekväm ställning. Det ser inte jätteskönt ut. Tur du har långa armar. Ja, precis, med en gorilla. Och så ska den lilla... Grunkan i där också. Smack. På plats. Sådär. Ja, men då testar vi lilla boxen då. Ja. Ja, men då var vi framme. Ja, gud vad spännande. Kul att vara tillbaka i Slovenien. Och det är Annelies första gång. Vi har klättrat i nästan en halvtimme upp för kullar och grejer. Massa sådana serpentinvägar. Ashäftigt. Tempen här uppe ligger på någonstans 23. Vi hade som varmast 32 innan vi började stiga. Det är lite smutt. Så lugnt och skönt uppe. Det är bara jag som babblar. Ja, men detta blir ju skitbra. Hallå? Jag är inte så illa pinkat detta ju. Det var jättemysigt. Ja, supervackert. Den här utsikten har vi. Vi återkommer vad det här kalaset kommer att springa loss på, men det är inte så farliga pengar. Men nu kände vi faktiskt en droppa. De lovar några droppar nu på kvällskvisten. Det kan man ta.
Alltså kolla bergen där borta. Alltså det är ju helt sjukt. Flickorna har varit ute på ridtur. Kolla receptionen. Power of nature. Well, how long are you staying here? We think one night. One night. Okay. We haven't really decided yet. We Okay, just it's okay. decided yesterday that we're going to Slovenia. So. Yeah. Ja, nu har vi sagt ett par gånger, men vilket mysigt ställe. Här har vi servicehuset. Och det finns ett litet utekök som man kan använda och stå och laga lite mat. Jättemysigt utekök. Sitter vi och väntar på någon välkomstdrink. Det är så nice. Åh, så trevligt. Åh. Oh, wow. There you go. Thank This is you. everything. It's the homemade. Yeah, this is honey liquor. Work my friends here is neighbor house, neighbor village. This is a pig. Only salt, pepper, and wind. And yeah, and Tomatoes from the garden. yeah, self-service is the fresh vegetable. Okay, fresh salad. What you like? Okay, go here and take it. Yeah. you so much. Chin chin. Chin Chin chin. chin. Ja, men gud vad gulligt. Så trevligt. Chin chin. Chin chin. Ja, det var inte så dumt. Det var inte alls dumt. Jag måste smaka den här korven. Liköraktigt. Jag måste ju ta tomaten då, för jag äter inte djur. Men det gör jag. Det var ju jättegott. Bortsett från hästar och grejer man kan rida på, så kan man även få en liten safari-tripp med fyrhjulingar. Står ett gäng där, redo att dra ut i naturen. Och även cyklar. Kan man hyra också? Elcyklar. De har en liten privat strand längs en flod som är cirka 10-15 kilometer härifrån. Där brukar de köra ner med ATV-arna och bada lite och ha det gött och sen köra tillbaka. Alltså så trevligt. Det låter jäkligt nice där alltså. Hängmattor och grejer de har hängt upp och gjort sittbänk av öltunnor. Väldigt kreativt. Kolla här. Här har vi lite Hello. trädgård och tomater och grejer. Basilika. Här får man plocka och gotta sig. Men det är redan igång. Rensar landet. Och lite sallad får man ha så. Nu ska vi göra nyttiga. Ja, fanns det små hus alltså. Idag har vi faktiskt använt spisen för första gången. Eller Anneli har använt spisen för första gången. Invigning. Det var inte helt lätt. Jag fick inte riktigt till det så jag fick skrika på lite hjälp. Jag älskar våran bil, men det krävs Att man läser instruktionsboken på saker och ting, ja. allting just det där första gången man gör någonting. Såklart. Och sen är det lite mindre plats också. Men alltså det är bara en vanlig sak. Ja. Men nu blir det lite pasta. Tada! Och regnet visar ju sig innan. Det har regnat satan. Men nu har det spruckit upp. Och är jättefint där ute. Ska jag snart få se. Jag tyckte ju att det var alldeles för liten plats. Men jag glömde ju av det här, det bästa av allt. Vad var det man gjorde nu då? Har du läst instruktionsboken? Jag har ju... Det är ett litet handtag där under. Vad var det för handtag? Eller du behöver inte dra i handtaget från toppen. Det är när du ska fälla ner den så måste du göra en sån där liten flapp. Ge dem det. Men... Alltså helt ärligt. Vad fastnar ni här? Skit i att filma nu. Måste att det är sånt. Och sen är det bara att dra eller? Det är bara att dra för kung och fosterland. Ja. Prova igen. Okej. Tagning 2. Du sa så vet jag. Jag svor lite för att vi hade lite för dålig plats här. Och då gör jag ändå bara pasta. Vi invigt på en nya kastrull också. Men då har jag glömt av det här. Så jag var inte så. Den är ny. Så. Alltså det är ju helt suveränt. Här har jag stått och hållit i den samtidigt. När jag bara
bara kunde gjort så här. Ja. Pucko. Sjukt enkelt. Ja, nu blir det helt plötsligt jättebra ju. Ja. Ja, och lite sallad där i skålen från trädgården. Alltså det behöver inte vara svårare än så här. Absolut inte. Ja, nu börjar klockan närma sig lite sent. Fortfarande ljust och fint. Regnet besökte oss tidigare, men det släppte. Och sen blev det en härlig frisk kväll. Nu blir det nog lite tv-mys tror jag. God morgon. Ja, detta måste vara en av de mest fridfulla ställen som vi har besökt. Lugnet, utsikten, naturen. Ja, nu ska vi lämna det här underbara stället som heter DS Camping som ligger uppe i bergen i Slovenien. Alltså så mysigt. Det hade ju varit ännu mysigare om vi inte hade haft regnovädret igår, för det finns så mycket att göra här. Det här unga paret som har campingen är så otroligt trevliga. Nu packar vi ihop och så åker vi till något som heter Camp David. Det låter kanske inte så slovenskt, men det ser jättemysigt ut. Så jag hoppas att ni vill följa med. Eller vad tycker du? Ska vi åka till Camp David? Ja, men det får vi göra. Vi får ju passa på och Se så mycket som vi kan. se så mycket som vi hinner när vi väl är på semester. Ja. Det börjar ju dra sig lite mot sitt slut. Var vi kvar nu? Det gör ju det. Ja, Det är lite en vecka och någon dag. Ja, en vecka, Och 2 dagar. en dag. Så det börjar ju närma sig. Och sen så är det ju så att det regnar ju en hel del här nu. Så att vi passar på att åka runt lite grann. Och se så mycket som möjligt när vi inte kan ligga och sola ändå. Faktiskt. Ja, och bara vips så var vi framme på en liten camping som heter Camp David. Vi har bara kört in 25-30 minuter. Det känns jättemysigt. Jag tror de har lite vingård och grejer här. Det ska vi ta och räcka lite också. Ja, det här älskar vi. Lugnet, friden. Jag har nog inte varit så avslappnad överlag eller på denna resan som jag är idag. Det är någonting med Slovenien. Mys. Så nu har jag ringt den här kära mannen 3 gånger. Tur att han är så trevlig. För först så fick vi en plats precis under elledningarna. Och det är ju inte jättesexigt. Så frågade man om man kan byta. Fick jag en ny plats. Men då är det massa jord där. Och det ska ju bli spöregn. Så då kommer det, Ludde som är smart och klok sa att det där kommer bli bara en stor lerpöl. Inte att vi kommer att komma loss, men vi har glömt matta. Så då blir det lerigt in i bilen. Så nu ska vi få stå här. På nummer 34. Oj, det mullrar rätt gott nu. Toppen! Men det här blev väl bra. Happy Campers. Och så har vi lite trevlig vy här av druvor i baktill. Ja, nu ska vi testa markisen för första gången. Allting är ju för första gången med den här bilen, så det ska bli lite spännande. Så blir det komma fram eller under nya markisen. Vet du, jag ser en grej som jag tycker om redan. Den går över dörren. Det är precis, men den går ändå över dörren. Den var snygg. Den är snygg. Bara fatta hur allting funkar. Det var en annan femma. Och här står jag bara med kameran och ser dum ut. Och bara filmar dig. Men skål då? Skål älskling. Ja, det var ett jättetrevligt ställe du hittade. Visst var det? Ja. Slovenien levererar verkligen. Tycker det är mysigt. Supermysigt. Ja, himlen pratar med oss.
Målsättningen här är att stanna en natt och sen dra vidare till Ljubljana imorgon. En stad jag jättegärna vill visa dig. Den är fantastiskt vacker. God mat och massa goda minnen därifrån. Då ska jag skaffa lite fler minnen nu då. Jajamän. Vi tänkte vi skulle visa runt det lite för det ska bli 58 millimeter och de varnar för hagelstormar igen. Det har ju faktiskt inte blivit så de andra gångerna. Jag tror inte ett skit på det längre. De har ändå varnat för det och 58 millimeter är ändå så att vi inte vill gå runt och filma oss. Vi gör det nu. Jättefina hårtorkar och grejer. Inte ens fastsatta. De litar på folk här. I varje ställe som man kan fälla håret där inne. Alltså. Ja, en sak som jag värdesätter det är att komma till en camping men ändå få handtvål och torkipapper och torka händerna med. Det är nice. Det är lyx. Ja, men det är lyx. Bara kunna få torka. Jag vill inte ha någon sån här fön eller blåstork. Jag vill ha ett fysiskt papper. Fast det hade vi faktiskt på förra också. Det hade vi i alla fall på damerna. Så hade vi sånt papper så vi kunde torka händerna och grejer. Och så hörde man jätterna utanför. Alltså så. Så har vi på damernas. Det är de små sakerna som gör det i livet. Ja, och regnet kom med besked. Japp, det är Oskar och regnar en del. Men som sagt, det ska bli ännu mer. Så det kommer vara jättemysigt att sitta inne och titta på TV. Ni kommer tycka att jag är helt knäpp nu. Ni kommer tycka att jag är helt knäpp nu. Men jag tycker det här är helt perfekt. Ge oss en chans att bara slappna av i varsin stol här framför Netflix. Bästa semestern. Faktiskt. Ja, den är underbar. Ja, det är bästa. Någonsin. Pizza time! Ja, som sagt, det regnar, men det gör inte oss mindre lyckliga. Nej. Så nu är det pizza. Och nu är vi inne i receptionen. Ja, en liten minimarket. Kaffemaskin, glass Stanley och läskedryck. Och det verkar som det är deras vin, Garbari. Säkert det vi ska testa sen. Ja, nu har vi fått pizzan. Nu är det bara att springa till husbilen. Ja, det var ändå snabbt marscherat av oss. Ja, men det ser ju fantastiskt gott ut. Vi fick dem på en liten träbricka och det var ju utomhusservering. Förvisso under tak, men det var ändå väldigt fuktigt och blåsigt. Och vi gillar att sitta varmt åtminstone när vi äter. Och så lite prosecco från Adam och Canel. Vingården. Och så lite bubbelvatten. The finishing touch. Egentligen ska man då ha en liten citronskiva också, har jag sett. Men man får ta det man har och vi har bara vindruvor och det vill vi kanske inte ha i vår sprits. Nej, kanske inte är bäst. Nej. Det här kommer bli bra ändå. Oh yes. Det har is i alla fall. Bara en sån sak. Sitt cheesigt. Carry on, Miss Sophie. Skål. Skål. Gud vad det är fräscht. Vad jättefräscht. Supergod. Den proseccon passar väldigt bra med limoncello. Ja. Men en liten citronskiva och lite mynta kan man nog ha i, tror jag. Mynta skulle vara jättegott i, tror jag. Det hade varit lite extra. Får vi göra det när vi kommer in. Exakt. Mina ord. Ja, nu ska vi på vinprovning här i Slovenien i någon grannby. Vi blir upphämtade här på campingen och förda till något ställe. Ja. Ja, vi hämtade dem bara ett par minuter. Kul att testa lite slovenska delikatesser. Jag sa ju det tidigare att vi skulle ha haft lite mynta till limoncello. Limoncello spritza. Här är ju en jäkla kryddträdgård. Oregano, jordgubbar. Här är lavendel och här är timjan och mynta och salmiak och basilika och oregano, om jag inte redan har sagt det. Och det är bara feel free to take. Ja, de är så jäkla gulliga. Vi älskar detta stället. Enda nackdelen med det här stället är att
här är inte så jäkla mycket att hitta på, för det ligger lite ute på vischan. Visst, det är ett par mindre byar i närheten. Men i de byarna, det är mer byar man bor i. Det är inte ens en matbutik i vissa. Men det här är så lugnt och så trevligt och så välordnat. Så bästa duschen jag har tagit på denna semestern, det var här. Fantastiskt tryck. Ett sjukt bra wifi. Jag har inte varit med om något så bra wifi, alltså bortsett från hemma eller i husbilen, som det är här. 7000 solar. Minst. Ja, då var vi framme. Vi blev upphämtade på campingen. Ljus och tjusigt. Hi today. Welcome at Cervin Estate. Cervin is a family-owned estate. We have 5 hectares of our own vineyards. We produce 8 different styles of wine. First, we will start with sparkling wine. Pink, rosé and red wine. Ruby white wine or Nastravia. Gott. Liten intressant grej som vi precis kollade upp. Om man jämför antalet hektar vinodlingar som finns i Slovenien kontra Frankrike och Italien, så är de extremt små. Slovenien runt 15 000 hektar, tror du eller ej. Där Frankrike ligger på nästan 800 000 och Italien 700 000. Ja, då är vi på vårt andra vin nu då. Det var en italiensk Riesling. Precis. Spännande. En italiensk Riesling från Slovenien. Ja. Spännande. Skål. Skål. In the vineyard start in the winter time. At this time, the wines go into the sleeping period. It means all the leaves fall down and only the shoots remain. But at this time of the year, then it's not wood and not green anymore, but they became the wooden one, so lignificated. Jag tycker det är en magisk känsla att gå alla vinrankerna. Men det är ni som känner mig, det vet ni redan. Please, come inside. In the glass now we have our Cervin Malvasia, but on the table we have some stuff here from the Ja, det var en väldigt trevlig vinprovning. Ja, de har ju en ekologisk vinodling. Och det har vi ju lärt oss nu från Alessandro hur en sån ser ut och om det verkligen är det. Och det var det. Faktiskt. Så det känns ju ändå väldigt kul att kunna titta och säga men det är precis som han säger. Men det var jättekul att vara här och testa. Verkligen. Så att ingenting följer med oss hem denna gången. För första gången någonsin. Så är det. Men som sagt. Men jättetrevligt. Väldigt trevlig kväll. Ja, det var en miss i nassen nu. Tillbaka på Camp David. Och nu blir det att hoppa i sänghalmen för att göra oss redo för morgondagen när vi ska dra till Ljubljana! Yay!